När det gäller installation av skrivare då finns det en sak som dyker upp i mitt huvud. och Det är krånglande drivrutiner. För Det känns som att det är alltid någonting som bråkar med drivrutiner när man ska lägga till en ny skrivare. Och Det beror egentligen på att eh, historiskt sett så har skrivare fungerat på det sättet att de har behövt komplettera operativsystemet med en drivrutin för att de ska kunna skriva ut någonting som operativsystemet och dess program skickar till skrivaren. Nu har Apple och Google bestämt sig för att den Modellen den håller inte och för att göra det så enkelt som möjligt så har de helt enkelt vänt på hela steken. Istället för att man nu anpassar operativsystemet för skrivaren så får skrivartillverkarna anpassa sina skrivare för operativsystemen. Ja. Det är det som Apple har gjort med Airprint och Google har gjort med Google Cloud Print. Och här har vi en skrivare från HP som är kompatibel med både Airprint och Google Cloud Print. Det innebär att jag kan använda den utan att behöva installera några som helst drivrutiner på min iPad, eller iPhone eller Mac. för den delen. Det är liksom det som är poängen med Airprint och det är det vi ska kolla på i den här filmen. Sen kanske vi kollar på Google Cloud Print också i en kommande film. Men för att kunna komma igång med Airprint då måste vi först och främst ansluta den här till vårt trådlösa nätverk. Ja, det behöver vi göra. Ja. Och Det kan väl du visa hur vi gör här direkt från Ipaden. Lägg märke till att vi behöver ingen dator överhuvudtaget. Vi kan köta allt från Ipaden eller Iphonen för den delen. Ja, precis. Så Det man gör är att ladda ner HPs All-in-One Remote-app. Mm. Och Vi startar igång den och blir välkomnade här. Kommer den kommer söka efter skrivare som finns i vårt wifi-nätverk och den kommer inte hitta någon i och med att vi inte har installerat den. Nej. Vi lägger till en ny. Och så ber den oss att ansluta till ett Setup-nätverk som skrivaren äh, oh, okay, den. Det, det är, det är så man konfigurerar den, man ansluter Precis. till. så då väljer vi HP Setup. Mm. Går tillbaka till appen. Och Nu ska den här då ansluta till vårt ordinarie wifi-nätverk. Okej, okay. så nu är vi inne på den här trådlösa nätverket och den skannar efter andra trådlösa nätverk som ja. vi därefter ska koppla den här till. Precis. Och där hittade den det. Så då fyller man i sitt lösenord. Mm. Och nu ansluter den. Ja. Sådär, nu var det färdigt. Och då ska vi gå tillbaka till wifi-inställningarna och ansluta till eh, vårt ordinarie nätverk. Ja. Och nu när vi går tillbaka till appen så står det att vi är anslutna. Perfekt! Och Det här behöver vi alltså bara göra i samband med installationen. Nu kommer den här skrivan förbli ansluten till vårt trådlösa nätverk. Och Nu kan vi skriva ut till den från alla våra iOS-enheter och mackar runt omkring i det lokala nätverket. Precis! Och där har vi den. Ja. Perfect. Man kan ju antingen skriva ut från appen här eller så kan man använda vanliga inbyggda Airprint-funktionen som finns i många andra appar. Till exempel Word. Så Kan du inte visa ja. mig när du skriver ut från Word? Absolut. Då får vi hitta Word-appen. Där har vi den. Vi tar ett nytt dokument. Den. den här var ju väldigt söt. Ja, en, en, en schysst utter <laughs> som jag brukar säga. Då ska vi se. Där har vi skrivit ut. Airprint. Mm. Välj skrivare och där dyker jag skriver upp. Och så trycker vi skriv ut. Där kom första sidan. Ja, eller sista sidan. Ja, sista sidan, är det, förlåt. Den lägger det i rätt ordning också. Sådär ja. Då var det dokumentet utskrivet. Yeah. Och, uh, vi kan konstatera att uh, bilden den, uh, den ser okej okay ut. Men uh, det är inte superbra. Och det är inte skrivarens fel utan det är för att vi har skrivit ut på vanligt kontorspapper. Om vi vill skriva ut foto i riktigt bra kvalitet då ska vi ha fotopapper också. för Fotopapper har en annan typ av fiber som kapslar bläcket på ett mycket, mycket bättre sätt och ger en mycket, mycket finare utskrift. Så Det är inte bara tjockleken som skiljer mellan Nej. fotopapper och vanligt kontorspapper. Och, ja, jag vill ju skriva ut en bild mm. så jag tar bort de papperna. Hämtar lite fotopapper istället. Ja. Så, Och så ska de på rätt håll så att det är den glansiga sidan. Det är den här sidan va? Den, va? den, den Eller? sidan. Ja, den, sidan. Den? den sidan måste det vara. Är du säker för den ser glansig ut här? Den ser glansig ut där. De kanske ligger Nej, jag tror att det är den här sidan. ska vara. Okej. Okay. Vi får ju se vem av oss som hade rätt. <laughs> Sådär. Och, får jag printa en bild? Du får gärna välja en bild. Ja. Då tar vi bilden på min otroligt snygga kabeldragning som jag gjorde här till mina kaffemaskiner. Hemligheten bakom snygg kabeldragning är att ha rätt längd på alla kablar. Och för att poängtera det så kan vi printa ut den bilden. Ja. Och Då väljer vi skriv ut där va? Ja, precis. Och skriv ut. Ja. Nu kommer det här ta lite längre tid i och med att det är en fotoutskrift. Men vi vill ju ha riktigt bra kvalitet så då får det ta lite tid. Ja, hon hade rätt. Det var fel håll. Vi, vi sätter det på andra hållet. Då. Sådär, ja. och då har vi fått en snygg, kantlös utskrift. här. Det är så man vill rama in den. Mm, verkligen. Och vi har lärt oss tre saker nu i den här filmen. För det första har vi lärt oss att man ska ha snygg kabeldragning. För det andra har vi lärt oss att man ska ha papperna på rätt håll. du ihåg det. Ja. Och vi har lärt oss att det är lätt att skriva ut med print. Mycket lätt. Mm. Har ni några frågor så får ni jättegärna ställa dem i kommentarsfältet eller kontakta oss på sociala medier. Var finns vi där? Vi finns på Facebook, Instagram, Twitter Youtube och Snapchat. Mm, så nästan överallt kan yeah. man säga. Stort tack för att ni har kollat på den här filmen och lycka till med ert skrivande.